Hej och välkomna till del 2 av Minecraft. Just nu har jag tänkt köra på The Server. Ja, får jag köra på TNT här. Nu ska jag köra på en server. Vad den här då? Fuck you computer! Den här måste väl funka? Nej. Dumma dig. Nej. Får du köra en spelare. Fortsätter det på. Survival. Minecraft. Så. Det här kan man göra till en online-server. Det är en online-server faktiskt. Man har ingenting. Det är så här. Yeah. Nej, hör klart någon gång. Jag vägrar. Hör klart! Yeah, I have Steve head. Yeah. Steve. Snyggt. Nu ska vi till mitt lilla hus. Det ställer ner mycket tid på, ska ni veta. Eller, jag skojar. Mycket tid. Det tog 2 minuter att bygga. För att jag gjorde allting på survival, det har jag gjort. Det är asmycket diamond. Yay! Asmycket sånt här och tårtor och... I go to my bed. Köp drygt. To my little gruva.
dö. Jag undrar, ska jag tumma item långt innan. Kolla. Det är så sant. Jag har gjort allting där själv. Utan man år så. Nej, jag skojar. Det här har jag också tagit. Var är den pixeln då? Här är den. Här är den som jag ska visa. Kolla här. Ska vi se en häftig sak. Alltså för er som inte har sett det här förut. Så jag hittade en massa diamond. Jag fick lite diamondor. Jag känner jag. Red stuff. Oh shit! Ouch! Oh shit! Holy mother! Ah! Help! Ah! Vad ska jag göra? Dra det till helvete! Ah! Vad ska jag göra? Yeah. Yeah. Bueno. Type. Det var nog allt för idag. Vi ses! Woo!